Han sa att sluta filma när jag håller på. Vet du. Jag blir så trött när jag håller på. Då lägger han av. Jag har fått en bunke här. En liten bunke. Jag är nöjd. Det finns massor kvar. I Möra. Eller över Möra kanske. Miso. Miso. När jag håller på och filmar och slänger den av sig själv. Vet du. Fan, jag blir trött på det där. Ska kosta fram tänder. Jag kommer åt någon knapp. Det är när man zoomar, vet du. Kapten Zoom. Miso. Vad gick han? Miso. Var det kissigt då? Ja, vi är smörtorna här. I Möra, då har vi dags. Så kan vi gå och skörda igen. Det där är de där Mount Everesterna. Det var en bra grej. Montarna. Det var fina grejer. Vi vattar lite. Har de här kloka i. Fort de här. Slanky slink. Han är så känslig. Slanky slink. Det läcker den jävla igen. Jag vet varför. Man ska dra åt den där. Ja, det kanske är färdig de här solrosarna. De kan inte hålla sig uppe ens. Men de är långa. Förskräckligt långa. Det är, man ser att det börjar bli snart där det blir slut. Det är slut. Men smulta kommer att gå länge till. De blommar ju till och med. Så de nya ju hela tiden de här. Det är inga vanliga smultron. Så de vanliga smultron, de slutar ju efter en stund. Men de här, vet du, de fortsätter att ge. Montarna ger hela sommaren, hela hösten. Det är massor med små kart där också. Det är bara att man det som inte torkar ur helt och hållet. Vatten. Vasser. Vasser ska de ha. Vasser. Tagetserna, de är väl. Man ska ta den gamla blommor, säger de. Ja, de gamla ska bört. Luktärter, jag ska väl ha så jag får lite frön. De är sena, tycker jag. Det ska komma. Ja, det är en månad till växer de. De här vet jag inte, pumporna, de blir inte större. Så jag har tagit många, där uppe de stora, den stora baljen där uppe. Måste ge dem vatten i alla fall. Det kan man inte flytta, det kan man inte lägga av med. Inte de här tomaterna heller. Fast de är lite så angripna av en del av dem. Potatismögel. Jag ska inte ha någon smultron in över vintern, det skiter jag i. Det är ingen business. Däremot får jag ta in lite. Chili har jag i plantor, men det räcker med två egentligen. De här får väl mula då. Sen kanske jag tar in någon clementinbuske, tror jag. Jag har inte så mycket plats nämligen. Det är dåligt med plats. De här blommorna ska snart in också. De här andra. Amaryllisarna. Det är rutiner, rutiner, rutiner. Det är något att komma igång den här ingefäran. Det har två stycken inne. Det räcker.
ser man ju när de blommar ungefär, hur det ser ut. Det är intressant. Här är oregano, tror jag. Det här. Och sen basilikerna här, de ska väl också... De blommar hela tiden, men fasen var det blommorna. Det är de där bruna, jag ska börja plocka dem. Som är lite bruna. Som... De här tomaterna kan vi börja plocka också här som är nästan mogna. Jävla mygg. Mygger och tar till slut här års. Fort man håller på att vattna lite så... Här har vi en sån där potatisjävel, eller tomatjävel som är svart. Varför ligger de för? Så jag kan... Så här. Jag får ligga på kanten här, mogna. Det är dåligt gjort på det här skiten. Det är dåligt. Det är fel stråle. Där är det stråle. SS. Fan. Den är bäst. Den där. Den är det bästa, han ger mest. Det kan inte med onödiga med de här smultrorna. Men jag kan ju plantera dem. Ta grävar och gräva ner dem någonstans. Det var bra ställe. Det finns mycket kirskål. Kan de komma, kan man gå och plocka dem sen. Sprida sig bak i marken. Det finns så mycket kalhyggen här som man kan sätta smultron på där det finns förutsättningar. Det finns kirskål som sagt, eller byggklot. Det ska ju vara så att det är barmark. De etablerar ett bestånd. Ja, det låter bra nu. Ser du om det här, Lars? Vad syns du om det? Vad syns du om det, Lars? Ja, det etablerar en koloni med smultron. Eller jordgubbar. Det är på var en fångenskap. Man går plocka. De här växer hela sommaren sen. Och hösten med. En sån sort. De har gjort lite nytta. Kan man sträcka på sig. Ja, det är jag som har planterat dem där. Vet du. Ja, det var som att skicka pepparoten till Zimbabwe också. Så Lennart planterade. Det växer där. Det var då man kunde göra sånt. Jag vet inte om jag får göra det längre. Pepparoten. Jag såg att spreda, men det gick att skicka med post. Ja, det träffar åt den. Det är ju upptöjningen skadar åt den. Men... Den tar en sån här transport. Upp i... Den här blir nog dagligen. Jag kan skjuta vattna snart, men då får man inga... Då får man inga mer smultron heller. Det där. Alltså det gör att man får nya. Det fortsätter att växa. Det torkar ur om det inte regnar. Det har inte gjort mycket på hösten. Det är inte så mycket svamp. Den där bommar fint. Den där. Jag får snacka med. För jag snackar med. Jag filmar inte längre. Kamera upp i huvudet. Där ligger kameran. Jag får inte vara med dig. Ja, det blir inget bra.
halsen. Det är klart. Det får växa färdigt upp på 100%. Det låter inte bra. Den tar rabarber också så här års. Nu ska vi se att det är konstigt. Thank you.